Hej, jag tänkte prata om den här. Eller om de här snarare. Två stycken hörlurar som blir ett par som kommer från Bose. Som är deras första lurar i den här sizen som har noise cancellation. Och det är ju en trevlig funktion om man inte vill lyssna på omvärlden och skrika ungar på tunnelbanan eller flygplan som låter högt. Det är som sagt deras första som är i den här storleken och de är lite större än vanliga lurar. Men den här flärpen här gör faktiskt att den sitter fast ganska bra i örat. Och de känns inte så stora när man har dem i. Det är inga in-ear-lurar på det sättet att de liksom trycks in i örongången. Utan de här läggs fast precis på örongången. Vilket gör att de är, i alla fall tycker jag, det är skönare att ha på sig. Det blir inte det här instängda sugproppsljudet. Men samtidigt så håller de fast ganska bra med de här. I de här så finns det då såklart högtalare som låter. Men det finns också mickar som pratar med någonting i andra änden. Nämligen den här. En stycke liten platt sak som innehåller lite teknik. Ja, som helt enkelt sköter the noise cancellation. Det finns verkligen ett bra svenskt ord för det. Här finns också batteriet som man laddar med USB, mikro-USB eller mini-USB. Mikro är det väl. Och så finns det en på-knapp. Och här ser man också då på status på dels noise cancellation och batteriet. Det finns också en fjärrkontroll till den här. På det här är Android-versionen så att det finns bara en knapp i den. För liksom vanliga om man styr, ja, svarar eller sätter av och på. Det finns också en liten knapp här som helt enkelt stänger av på noise cancellation. Den gör faktiskt lite mer också. Stänger man av noise cancellation där så stänger man av den så här så blir det helt var på vanliga lurar. Men om man stänger av dem så där så startas en funktion som heter aware. Det som händer då är egentligen att röster blir lite högre och den dödar lite grann omkring, alltså verkligen noise. Typ, så att man behöver sänka ljudet på musiken lite grann, men man kan trycka på den här klick och så kan man höra det som händer runt omkring, till exempel om någon säger någonting på tunnelbanan eller så. Utan att behöva ta av sig lurarna. Och det är faktiskt en trevlig funktion. Jag skulle önska att den var starkare. Men den funkar bra. Överlag så känns de här riktigt, riktigt trevliga. Prislappen är ganska tjock. 2,8 är inte någonting man skojar bort. 2,9 till och med. Men vill man ha noise cancellation, inte helt förtjust i over-ear-lurar och tycker att folk på tunnelbanan är mest jobbiga, så är det här ett bra köp.